Vi ska kolla på Lazio ikväll. Men innan vi tar oss in mot centrum så skulle vi besöka den här platsen. Ja, det här är då akveduktparken nere i de sydöstra utkanterna av Rom. Och här kan man väl säga att historien om kanske hela Europas mest ökända ultrasgrupp tog slut för lite drygt 3 år sedan. Och nu pratar jag om Irridicibili, alltså IRR. Gruppen som dikterade villkoren i den norra kurvan på Olympiastadion i 3 årtionden. Det är en väldigt speciell supportergrupp vi pratar om, och det är en historia som i hög utsträckning har kommit att kretsa kring mannen som kallades Diabolic, alltså Fabio Piscitelli. Och det är liksom runt honom det här kommer att kretsa. Sen blev ju då Irridicibili ökänd av flera olika anledningar, som väldigt många andra ultrasgrupper, extremt våldskapital. Men därtill också dels en väldigt tydlig ideologisk hemvist, därefter en växande ekonomisk makt och därpå till sist även en väldigt stor makt, ett väldigt stort inflytande över själva fotbollsklubben. Så vart vill du börja? Vill du börja med ideologin eller ekonomin eller det sportsliga? Vi tar det nästa i turordning. Ja, det känns bättre. Vi kanske får köra just med ideologin först, för det här är alltså långt tillbaka i tiden. Vi pratar 1970, möjligen 1980-tal. Och 1970-talet var en period som här i Italien präglades av politiskt våld. Extremistiskt politiskt våld. Och av en eller annan anledning kom många Lazio-anhängare att tillhöra liksom den högerextremistiska sidan. Och folk därifrån, från den miljön, kom även att bilda ultrasgrupperingar på Olympico. Och den mest kraftfulla av dem kom då att bli Irridicibili. Och de var fascister. Det var liksom ingenting som de stack under någon sorts stol med. Det var ingenting de försökte döma eller det var inget de försökte gömma eller dölja, utan det var de öppna och tydliga med. De var fascister, de körde sina romerska saluter, de hade hela den estetiken och ikonografin. Och det var ju allt från liksom det antisemitiska och det främlingsfientliga i kurvan till det faktum att till exempel Sven-Göran Eriksson, som vi pratade med tidigare idag, kände sig förhindrad att värva svarta spelare när han var tränare för klubben. Han ville ha dit Thuram till exempel, men ägaren Craniotti kände att nej, det är en för uppslitande strid att ta. För den här gruppen är helt enkelt för inflytelserik och för mäktig. Och det hade de blivit just genom sitt våldskapital. Men det fick ju sen även förgreningar och konsekvenser på ett annat sätt. Och då kommer vi in på det ekonomiska. Eftersom att de hade blivit så dominanta i kurvan så hade de liksom blivit sitt eget varumärke, IRR. Och det slog de mynt av. De började med liksom en parallell merchandiseförsäljning som konkurrerade med Lazios officiella produkter. Och ärligt talat inte bara konkurrerade, konkurrerade ut Lazios officiella produkter. Irridicibili sålde mycket mer merch än vad Lazio gjorde officiellt. Främst under kanske 1990-talet. Lazio hade 2 officiella supporterbutiker. Irridicibili, de hade 12. Och det blev ju en jäkla apparat. Det liksom kom ju att omsätta mångmiljonbelopp. Men det innebar också att ledarfigurerna som drev detta skaffade sig kontakter nere i de dolda sömmerske fabrikerna i Neapels mer svårtillgängliga kvarter. Det var där mycket av grejerna trycktes upp och det var där liksom piratkopiering skedde. Och det kom ju att leda till kontakter med den undre världen, den organiserade brottsligheten i Neapel. Det kom bland annat innebära att IRR kom och syssla väldigt mycket med regelrätt droghandel med tiden. Men det gjorde också att de då fick finansiella muskler. Det var inte bara fysiska muskler, det var även ekonomiska muskler. Och
med dem i bakfickan och med sin status som mer eller mindre ohotad maktgruppering, ja, då var nästa steg att i praktiken försöka ta över hela klubben. Och det gjorde de lite så här, under täckmantel, lite under falsk flagg, men de var inte alls långt ifrån att faktiskt ta över Lazio 2005, 2006, 2007. Och det säger också någonting om vilka de var. De var liksom inte ett sånt där gäng som nöjde sig med att sjunga sånger i kurvan. De var inte ett gäng som nöjde sig med gatustrider runt borta matcher i någon italiensk stad. Utan de ville ha makt, de ville förändra, de ville styra både sin klubb och ja, men sin stad och i förlängningen sitt land i sin riktning. Och ja, det var så mycket med det här som var svårt att ta in, för det var något annat än andra ultrasgrupper. Mycket av det vi pratade om, det påminner om när vi snackade om ultrasor i Madrid, men det här är ju så väldigt mycket mer storskaligt. Och det innebar ju definitivt att ja, men de såklart fick många fiender. Det var ju allt ifrån ja, men de vanliga Lazio-anhängarna som såklart förblev jättemajoritet. Som tyckte det var värdelöst att deras klubb kommer förknippas med antisemitism och högerextremism och organiserad brottslighet och våld. Men det var därtill också stora delar av Italiens traditionella ultrasrörelse som kände att det är ju inte det här vi gör. Alltså, vi har en kultur som ändå utgår från fotbollsläktaren och de kan ha sina liksom stridigheter och det ska liksom stjälas banderoller och det ska marscheras på gator, men ska det liksom säljas knark i mångmiljonklassen? Ska det verkligen bedrivas politisk lobbyverksamhet på ett sätt som håller på att kantra över till en ny period av extremistiskt våld? Ja, det var inte så att det saknades frågor och invändningar kring IRR, men deras maktposition förblev ändå stark. Och nu är vi väl framme då någonstans sensommaren 2019. Då sitter ledaren, den ganska obestridda ledaren för Iro Dicibli, på en parkbänk som stod just här i akveduktkvarteren, akveduktparken i sydöstra Rom. Men han hade blivit hitlurad på falska förevändningar av andra delar av Roms undervärld. Och innan han förstod vad som hände hade en maskerad man sprungit fram till honom och skjutit honom i huvudet genom örat. Och där dog Diabolik. Stod en parkbänk där då, det gör det inte längre. Nu är det någon sorts lite märklig minneslund som då har ersatt parkbänken. Men med honom dog också Iro Dicibli, eller i alla fall konceptet IRR. För det dröjde inte så många månader innan det kom en kommuniké där de själva deklarerade att ja, men nu använder vi inte oss längre av det namnet. Det har flutit för mycket blod, det har blivit för många tillträdesförbud och för många fängelsecellsnätter. Så nu lämnar vi det bakom oss. Och Iro Dicibli finns väl formellt sett inte här längre, men nu finns det då istället någon form av paraplysammanslutning som heter Ultras Lazio. Och många gör väl gällande att det är samma folk, det är samma ledarskikt, det är samma ideologi och sätt att se på supporterkultur. Men jag vet inte, jag har inte varit på Olympico för att se Lazio sedan allt det här hände. Och ikväll ska vi faktiskt stå på Kurva Nord och det ska bli intressant på många sätt. Men inte minst för att få någon typ av känsla för huruvida något faktiskt har förändrats eller om det bara är precis samma sak under ett nytt namn. Vet man någonting om liksom vem som Ja, det är en person som har blivit gripen och så vitt jag vet också dömd. Det var i alla fall övertygande bevisföring. Det var en hitman, alltså en lejd mördare från den undre världen. Det var liksom inte en ultrasuppgörelse utan det handlade om brottssyndikat mot brottssyndikat, vilket är ganska talande för vad Iro Dicibli hade blivit. Men det var då en, ja, men en lejd mördare som var väl maskerad och som hade klätt sig som en joggare bara för att kunna liksom springa härifrån, men som tydligen avslöjades av att en av hans tatueringar syntes och då gick det att pussla ihop ett och ett och ja, koppla person till brott. Hur mår Lazio som klubb nu efter att det här hände? Det är ju inte jättelänge sedan. Det är inte jättelänge sedan och det är inte en fråga som är väldigt enkel att svara på.
För det finns ju en rad parallella maktkamper. Det finns en maktkamp kring vad som ska hända med kurvan. Det finns en maktkamp kring hur mycket ultrasgrupperingarna där ska få diktera villkoren för resten av de vanliga supportrarna. Det finns den eviga maktkampen kring ägaren Lotito och liksom hans position. Och allt det pågår. Men sen finns det ju såklart också en sportslig dimension som man ibland kan i alla fall notera. Och där mår de ju plötsligt förträffligt igen. Maurizio Sarri kommer in och börjar liksom banda dem i sin riktning. Och nu var de ju uppe och vann mot Atalanta i Bergamo i helgen och de ligger väl trea i ligan, så rent sportsligt ser det bättre ut än på länge. Men hur mår Lazio? Det är inte riktigt en fråga som jag klarar av att besvara. Vi ska i alla fall ta oss in mot Rom. Vi ska ta oss norrut mot Olympico, mot Curva Nord, var det lider, för att se vad det kan innebära. Ja, vi tar oss igenom en stökig Romtrafik och närmar oss Olympico. Ja, jag ska inte säga att det kan vi konstatera i och med det där, men ja, det är norra sidan av Olympiastadion och ibland ser det ut så där allt jämt. Men lite försenade. Det ska erkännas att Romtrafiken tog oss. Ja, men vi ska väl fixa kanske något att äta. Möjligen något att dricka om vi hinner. Vi måste kanske prioritera, vad ska vi kalla det, kurvamaskeringen. Men jag vill ha något. Ja, jag vill absolut inte ha något. Nej, såklart. Men halsduk för dig. Ja. Eller? Ja, men vi kollar vad vi kan hitta helt enkelt. Nu börjar vi ju närma oss och vi ska ta en höger gir efter att vi har forcerat dessa laziale tavernor. Vi har ju varit i Rom tillsammans innan. Ja, vi var. Det kommer från andra sidan, men här liksom... Palotta, där äter förr. Där är ätit förr. Fan, man ångrar nu att vi har lite tajt om tid. Hur ångrar man det? Det är inte så att det är liksom ett beslut som har tagits. Det är så det blir. Att trafiken liksom fick bestämma. Men vad tror du, har vi en drink i oss här någonstans? Ja, eller? Kanske ska ta en liten rackare för vägen. Ja, en sån där orange. Jag är sällan den som är den. Nej. Igår var det limoncello och det här är en annan typ av frukt. Ja, det känns ändå som att det är nu som dikterar villkoren vid bardisken. Ja, men det här är blodapelsin, eller? Det är ganska långt ifrån en hederlig jävla ale, någonstans långt uppe i Lancashire. Vilket i grunden är optimala fotbollsdrycken. Så men är nu är det du som leder, ja, jag följer. Ja, nu är vi i Rom. Ja. Sisi. Sisi. Dos. Nej. Inte i Spanien. Nej. Men vad fan, han fattade galoppen. Han fattade det. Han köpte det. Mm. Where from? Sweden. Svezia. Thank you. Lite bättre kannan. Grazie mille. Thank you. Lin. Ja. Här är den klassiska italienska läktarspriten. Framförallt då på sig för matcher som denna. När man inte får med sig någonting in. Den här kan komma att hamna i kurvan. Är det sant? Ja, det är liksom... Vi smugglar in den. Ofta är det så att de faktiskt står innanför kontroller och säljer också. Jaha. Men det hör till den traditionella italienska läktarupplevelsen. De ligger bra i handen. Ja, det gladde jag mig. Jag ser. Det gladde mig. Mm. Jaha, nu är det dags alltså. Ja, nu ska det bli. Att något ska du ha. Ja. Det är kanske inte så jävla dumt, för även om jag aldrig upplevt Rom som liksom, lika hotfullt som Neapel kan vara, så är det match mot ett danskt lag. Och vi ser inte så jävla romerska ut. Ser kanske eventuellt lite danska ut. Ska upp i Curva Nord och ja, det kanske är på sin plats att du gör någonting här, men väl med omsorg. Ja, och när du säger väl med omsorg, tänker du då? De tar allt Ricardo också. Nej, men jag kommer gå för en... jag skulle gärna vilja ha denna. Ja, men den är ju harmlös. Grande Lazio. Old school liksom. Ja, vem skulle vilja ha? Hugg som en kobra. Vem jobbar här? Han är västen, känns det som. Alltså, man har inte väst om man inte jobbar. Okej, okay. Fiskeväst. Yes. How much?
10, perfect. Thank you so much. Thank you. Det där var sjukt, alltså skattekvitto. Ja. Det var ju annars en så jävla grej att ni och ditt Ghibli skötte merchen. Det var inte många skattekvitton då, kan jag meddela. Nej. Sen vet jag inte hur indikativt det är för någonting här inne. Men, ja, nej, men alltså, det ska bli intressant att se, för liksom, det var inte många år sedan som de kommunicerade ut att kvinnor längst ner i kurvan, inte där va, de 10 raderna längst ner, de var liksom vigda för ärans och kampens män som skulle hålla läktaren med sin närvaro i frontlinjen. Så är det liksom ett diktat de skickade ut och cirkulerade själva. Och ja, det kan ju vara någonting som man kan liksom säga, är det fortfarande så? Ja, då kanske det är fortfarande de villkoren som gäller. Är det på ett annat sätt? Ja, då kanske det är delvis en ny tid. Du berättar nu 50 meter från arenan. Ja, men du behöver väl inte stå på de nedersta 10 raderna. Jag tänker kanske inte att vi ska utmana de diktaten för att liksom bara se vad som händer. Men vi anpassar oss. Det är också liksom... Kolla! Ja, vad fan. Men du känner att du ska liksom... Jag håller ju på Mittjylland ikväll och det är inte nödvändigtvis för liksom Lazio och all den här historien. Men vad fan, de vann första matchen med 5-1. Det är ett av de klassiska nordiska resultaten. Och det vore lite synd om det liksom raderades nu och det visar sig att Lazio bara seglar förbi vidare till gruppspel. Kristoffer Olsson och grejer. Ja. Jag får ändå smyghålla på Mittjylland. Du får leva upp till... Jag smyger ju inte. Ja, du får leva upp till halsduken. Men det, alltså, det kommer studsas tillbaka nu. Alltså det är ju det som är. De är ju taggade på att visa. Du känner att nu vänder åt andra hållet. Ja, jag och alla andra, du ser ju liksom. Ah. Det bara strömmar ju in folk. We shall see. En liten slice utan en stor jävla pizza. Ja, en jävla gourmand, det är vad du är alltså. Tycker du om matchen? Står och väger. Det inte finnas alkohol på arenan. Men vad hade man haft för kurva kredibilitet ifall man inte kunde lösa det? Dåligt. Ja, alltså de kan smuggla in 10 kilo pyro. Då ska jag väl kunna smuggla in 2 hederliga fots i alla fall. Ska man dofta på det innan? Ja, men det här är liksom italiensk kurva så som den är tänkt att vara. Det var ändå liksom, det var ändå 4 säkerhetskontroller. Det var det verkligen. Lite smuggla kredibilitet ska jag ha betroppet. Ja, det ska du få, det ska du få. Jag glädjer mig. 3 av 5. Hej, skål.
nöjd? Jag vet vad det var. Det smakade väldigt kulvigt. Jävligt kulvigt. Kulvig dryck. Och vinner. Och vi står i Kova Nord. Kul jävla match. Det var ju dramatik in i sista minut och maffig inramning för oss. Det är speciellt det där att ja, men två tredjedelar av Il Olimpico är ju ganska tom. Men kurvan är mer eller mindre full. Och det är ju bra tryck i kurvan. Det är ju liksom väldigt, väldigt mäktigt efteråt när de liksom firar med spelarna och Club DJ'n, Spinning the Tunes. Och liksom, det ska ju verkligen vara sagt att stämningsmässigt är det ju en grym, grym kurva. Mittgyllan gör mål tidigt och ifall man inte har ögonen fokuserade på planen, då förstår man inte att det har hänt. För det bekommer ju inte läktaren. De sjunger ju på genom baklängesmålet. Om något så lyfter de ju direkt som det har gått i nät. Och sen trycker de på och trycker på och trycker på. Och det är en jävligt bra kurva stämningsmässigt. Det ska vi ha sagt. Det ska vi absolut. Rätta mig om jag har fel, men visst är det så att de har ju med alltså ett brett register. De har ju liksom sina låtar från förr. Och sen så har de ändå liksom, det är som att man går igenom liksom en historia och sen så avslutar de här med en modern tappning. Ja, du känner ju att du ändå liksom hittar rätt för att de liksom kör lite låtar från klubbarna, va? Gjort om dem, latsifierat dem. Det är inte så lätt italienska alla. Nej, men har du bara rätt liksom beats och då kan du ändå svänga med. Så absolut. Och de har ju också det här, kanske inte lika tydligt som Napoli igår, men de har ju en repertoar och det är inte bara heja heja ljusblått, utan det är ju liksom sånger som pågår och de kan gå upp och de kan gå ner lite grann. Men som sagt, vad gäller stämning, vad gäller sång, vad gäller det visuella, fantastiskt flagghav som de håller i hela matchen också. Så på många sätt är ju Kurva Nord topp, det ska vi absolut konstatera. Men sen fick vi ändå rätt tidigt både höra och alltså känna på vad den också innebär. Ja, men det är ju exakt så. För till att börja med var det ju den där liksom funderingen. Ja, men hur är det nu när Irodit Chibli formellt sett inte finns längre? Och det är Ultras Lazio som är någon typ av paraplyorganisation. Har det inneburit någon faktisk skillnad? Och alltså, jag ska inte säga att jag kan doktorera i liksom Kurva Nords utveckling. Jag kan inte alla nyanser och skiftningar. Men det var ju i alla fall tydligt att Diabolics ande, den var ju väldigt upplyft. Han har ju verkligen blivit en kurvamartyr. En av de absolut största flaggorna längst ner i mitten som vevades hela matchen. Ja, det var ju hans flagga. Eller ja, den här ikoniseringen, den här martyren som de har skapat av honom med liksom masken och ögonen. Och det var ju även banderollen längst fram på kapoställningen i mitten. Så han är ju kvar med Irodit Chibli ändå liksom tydligt utskrivet på flaggan. Och hans ansikte, eller hans ikonisering, eller vad vi ska kalla den, finns ju på tröjor. Och IRR finns ju kvar på merchen också. Så det är klart att allt det är här. Och sen är det ju också det där som ja, men vi båda kände att ja, men Edward Chiluffia, våran gamla Djurgårdsspelare från Allsvenskan, Zambian, får bollen första gången efter några minuter. Och då är det ju apljud. Och det är inte 4 pers, det är inte 40 pers. Det är inte hela kurvan, det är inte, men det kanske är 400 pers. Och det går ju liksom inte att säga att ja, men vi misstar oss, kanske var det något annat. Utan där var det ju jättetydliga apljud. Det upplevde vi väl på samma sätt. Sen, ja, jag vet inte om man ska relativisera det, för det var inte likadant varje gång Chiluffia hade bollen. Det var inte lika högt, lika tydligt, lika mångstrupat när Pione Sisto och andra svarta spelare byttes in.
Men även då hördes ju spridda apljud. Och vart tar man vägen med det? Man är liksom så ovan vid att det fortfarande finns i kurvorna att man faktiskt inte vet riktigt vart man ska ta vägen med det. Och sen är det just det där, ja, men ska man relativisera det, ska man konstatera att det är väldigt många fler som inte gör apljud. Och Lazio är ju också svarta spelare i laget, de möts inte av apljud. Så ska man då liksom se det som att det egentligen inte är en fråga om rasism, det är en fråga om att få motståndarspelaren ur balans. För mig funkar ju inte det. Och för mig tvingas jag ju ändå konstatera att inte alla laziale, absolut inte. Inte hela Kurva Nord, inte det heller. Men rasismen och fascismen är ju fortfarande en närvarande del av den här kurvaupplevelsen. Och det är svårt att skaka av sig intrycket att det är en accepterad del. För det är inte så att 400 killar som gör apljud möts av liksom ut med packet unisont fördömande, utan ja, det passerar. Nästa gång är det lite mindre, men det är fortfarande apljud och sen liksom finns det. Och ja, alltså man kommer väl inte runt det att oavsett vad de kallar sig, vad de än säger sig ha genomgått för förändring, så är det väl liksom samma tradition som kommer från liksom de politiska krigen på det italienska 70-talet och spänner över liksom fascism som går ännu längre tillbaka i tiden, som fortfarande finns och som fortfarande liksom tolereras i Lazios kurva. Och behöver man inte heller göra någon liksom sociologisk undersökning kring, för man kan gå fel där. Men rent visuellt är det ju svårt att släppa det faktum att ja, apljuden finns där. Men kollar man sig omkring och faktiskt anstränger sig. Jag försökte, jag såg inte en svart människa i Kurva Nord. I Neapel igår, alltså det var inte så att det var jättemycket etnisk uppblandning eller vad man nu ska kalla det. Men det var definitivt mörkhyade, det var svarta. I kväll var det ju inte det. Och det går ju liksom inte bara att låtsas som att det inte ser ut på det sättet. Att man inte hör de ljuden. Utan det var också en del av den här kvällen. Om vi då tar min upplevelse som tjej där inne då. Eller som kvinna då. Alltså det var ju... Det var ju inte jättemånga heller. Det fanns ju. Men det var ju inte... Det var inte en övervägande del och framförallt inte längst ner. Nej, jag vet inte hur du kände det och jag vet inte vad som har hänt med det där som vi nämnde inför matchen, att det fanns någon form av diktat att liksom de lägre, de nedersta 10 raderna, inga kvinnor, för där ska det vara liksom ärans ridderliga försvarare och liksom all den där latinska skiten, jag vet inte riktigt vad det är. Men upplevde du att liksom det var på något sätt obehagligt eller hur kände du? Nej, det gjorde jag inte. Det som var obehagligt var alltså ljuden och att man fick den känslan i kroppen av obehag så tidigt i matchen, för det är svårt att skaka av sig den. Sen är det ju också så som Olympico var ikväll, då är det ju så att liksom långsidorna är väldigt få där. Ja. Kurvan är mer eller mindre full. Och annars kan man ju ha den där diskussionen, ja, men vad utgör en klubb? Där har vi minoriteten, här har vi majoriteten. När vi brukar prata på det sättet så utgår vi från att majoriteten kanske finns på långsidan och att det är en liksom marginaliserad klick längst ner på en kortsida som företräder något annat. Liksom diskussionen, utvecklingen kring Lazio under så väldigt många år har någonstans inneburit att förhållandet här är ju det omvända. Det är någonstans kurvan som är kraften och det är ju faktiskt också kurvan som är majoriteten. Och sen är det inte så att Kurva Nord talar med en och samma röst, men i den mån den gör det. Och ifall man funderar kring vilken röst som hörs högst, då är det ju ja, men det som idag kallas för Kurva Lazio, Ultras Lazio, det som i förrgår var Iro di Cibli. Samma folk, samma ideologiska utgångspunkt, samma sätt att göra klubben till sin. Det är i alla fall min upplevelse och min uppfattning. Men absolut med reservationen att kan aldrig döma en hel klubb efter en kväll, efter ett intryck. Har inte varit här och liksom följt utvecklingen över 20 år och kan säga sig just vara kapabel att doktorera. Men det finns ju där, så är det ju. Det är en kväll som det kommer ta lite tid att smälta, känner jag. Ja, och vi ska ju ta in att ja, det blir liksom så konstigt att säga.
Vilken jävla kurva! Synd det där med fascismen bara. Men alltså, det är inte så att man står där i 95 minuter och överöses av fascism. Utan i stora stycken är det ju bara en jävla maffig läktarupplevelse. Och som sagt, efter slutsignalen när det går över. Alltså, extremt stark. Och det ska de ju vara så glada för, precis som du sa, när det är så tomt alltså på långsidorna och liksom hela den andra alltså, kortsidan mitt emot. Alltså det var ju, det är ju inget drag där. Så att de livnar sig på att den här kurvan orkar hålla igång. Så är det verkligen, och då är frågan liksom, ja, men, hur ser den ekvationen ut? Vad offrar man? Vad får man ut? Vem tog vilka beslut och vilka strider när? Vart står vi idag? Och vad händer framåt? Och jag kan egentligen inte svara på något av det. Men när vi någonstans åkte in i Rom och liksom passerade akvedukternas park där nere i sydöst, så var väl bara liksom frågeställningen och så att, amen, så som det kändes förr, har det på något sätt förändrats? Är det en helt annan upplevelse när Eero di Cibli inte längre har kvar sitt namn? Och som sammanfattning, inte för mig. Det här var väl Lazio som Lazio har varit under ganska lång tid. På gott, väldigt mycket gott. På ont, som är svårt att bara skyffla åt sidan. Och ja, vi får väl processa och fundera vart vi själva tar vägen med allt det där. Vi har en liten promenad. Ja, vi har en liten promenad och liksom vi har Olympico bakom oss. Och vi har historiska ekon från förr på många ställen. Det är liksom Mussolinis gamla arena, vi har marmorstatyerna. Italien, Rom, Lazio, som sagt, på väldigt mycket gott och på ett sätt som ibland är lite svårare att förhålla sig till.